Jag tror den ska ditåt. Akta lite på det. Och lite... Ja. Och lite på. Jag ska. Ja. Det är bra. Tycker du? Ja. Jag tänkte fåglarna sitta där utanför och titta på tv. Ja, jag kan nog ändå tro sig. Då måste jag göra det. Kom ingenstans. Ja, vi kan göra i tv då. Vatten, det var precis att få åka av till även. Ja, ja. Jag gör av. Ja. Nu ska inte öka så mycket, va? Nej. Och så typ om man drar den. Ja. Smyg och titta. Jag ser det ändå. Ja. Ja. En stabil hus. Ja, det är det, va? Betong överallt, eller vadå? Nej. Nej. Jag har skruvat upp delen och sen har skruvat. Så här fåglar kan sitta på utsidan på spetsen där. Ja. Nej, för det är ju sådana mjuka plattdyr. Ja, okej. Okay. Så det var gamla hus för att de är... Och sen innanför är det trä, va? Men därför måste... Oj, jag skulle ha satt upp en kökslampa i huset igår. Att inte... Fan, vad skruvar upp i taket? Jag kan ju dra ut den här skruven om mig själv. Vad sa du? Men, ja, det var upp då liksom när jag gör tak. Och sen gick fan inte satt upp lampan där. Så tänkte jag på att kolla vad som sitter där under. Jag får upp på vinden och titta på andra sätt. Mm.
lampan är... Kommer du inte med den hem, va? Jo. Nej. För ni lämnade ju typ. Eller var lampan i den? Har du lampan här? Och här är gardinerna. Vad är de här? Då var det var du ska ha rampan någonstans, ska jag lägga? Nej. Vad sa du? Vad sa du här? Vi tar... Om man sätter... Du ska ju ha blöjt när du sitter, va? Ja. Ja, där blir... Alltså, vid det... Nej, jag tänkte vid det sträcket blir det bra, för då är det mitt emot skruvet. Det... Så det kan vara vid lampan, eller i sängen. Och så kan man ha en som lyser på maskinerna. Jag vet inte. Det känns som... Vad säger du då? Vad är smidigast? Ja, det är ju mitten där på den. Ja, eller typ här. Fast då känns det som den är närma. Ja. Så du borde rikta mig nu? Ja, ja. Gör det. Jag får bara mäta sladden då. Sen så räcker. Ta du det så håll ut emot fönstret. Den är nå. Nej, jag får klippa av den lite. Vad då för grejer? Fäste till. Jag får nog hade med dig till att du ska sitta. Du menar den silver. Jag måste titta. Men låg inte den i kaosen. Ja, den är. Tack. Och detta var den sista som kom ut. För nu är rummet äntligen färdigt. Så nästa...
Jag vet inte om det blir nästa video ni ser på kanalen. Men snart så kommer det komma en roomtour på detta också. Så att ni får se hur hela rummet blev. Och det jag inte har visat är här inne. Det är typ toaletten och sånt. För den glömde jag liksom filma när vi gjorde om. Men ni kommer få se det i roomtouren. Men jag hoppas att ni tyckte om de här videorna. Glöm inte klicka på gilla och kommentera om det är någonting. Och prenumerera, för vet ni vad? Vi har kommit upp till 1000 prenumeranter, eller vi har mer än 1000 prenumeranter här nu på kanalen. Och det är jätteroligt, så fortsätt att prenumerera. Så ses vi i nästa video. Ha ett bra liv. Hej då!